Ja. Ja, men mil-standard då. För er som kanske har sett på våra produktguider och på våra mätningar så gör vi alla våra mätningar i mil-standard. En mil-standard som heter mil STD 1474D. Och den är ju väldigt specifik och definierar exakt vad du ska ha för mätare och vad du ska ha för faktiskt liten, det här kan ni kanske få titta på sen, men den här lilla mikrofonen ska vara av en specifik typ. Och alla de här definitionerna i mil-standarden är otroligt viktig för att få ett jämnt och så träffsäkert resultat som möjligt. Men först så kanske vi ska bena ut lite grann vad är ett bullerljud och vad är ett impulsljud. För när du skjuter med ett vapen så är det ett impulsljud. Ett bullerljud kan man ju jämföra med till exempel ett flygplan eller en bilmotor eller någonting som musik till exempel. Någonting som ljuder över en längre period. Ett impulsljud är definierat som ett ljud som når sin peak under, jag tror egentligen det är 10 millisekunder, men 20 millisekunder tills dess att den har droppat en visst antal decibel räknas den perioden. Och det är en otroligt kort tidsspann om man säger. Och det kallas då för ett impulsljud. Och det kan ju då jämföras med till exempel en ballong som spricker eller ett hammarslag eller en handklappning eller ett skott av ett vapen. Och de här skiljer sig en hel del mot varann. Ett impulsljud kan du exponeras för, enligt ett EU-direktiv så kan du exponeras för ett sånt här betydligt högre ljudvolym än om det skulle vara ett bullerljud. Ett impulsljud brukar man ofta prata om 135 till 140 decibel. Där 137 då ur ett arbetsmiljöperspektiv, där måste man bli erbjuden ett par hörselkåpor om man utsätts för en sån smäll på 8 timmars period. Medan i ett bullerljud då så pratar man om 80 decibel, 80 till 85 decibel, så det är betydligt lägre. Skulle man spela musik på 140 decibel så skulle du mest troligt bli stendöv på en gång. Medan om man utsätts för ett impulsljud på 80 till 85 decibel, alltså vänder på siffrorna, så skulle det knappt vara hörbart. En handklappning är ofta över 100 decibel. Beroende på hur nära man har mätaren och vilken mätare man har såklart. Men ni kommer få se i en annan video också där vi går igenom lite ljudmätningen i detalj. Men det är massa små detaljer som egentligen definierar vad mil-standarden är. Positioner, vad det ska vara för underlag, vilken exakt avstånd från den här mätaren då, till källan och vart den ska vara placerad och hur man ska göra det. Så det krävs liksom både en speciell plats men också en väldigt, väldigt specifik utrustning. Det här går inte att göra med till exempel en mobiltelefon eller en enklare mätare. Och det går inte heller att göra med en bullermätare som då mäter ett kontinuerligt ljud så att säga, utan det måste vara gjort för impulsljud. Så kika in den videon.